kärlek det är. Det är som en rostat bröd. Man går ju hela livet så här och funderar liksom. Om det ska vara lätt rostat eller hårt rostat. Men sen en dag så hittar man ju, du vet, den där exakta värmen. Och när man har den känslan, då gäller det att man håller kvar i den. Ska du imorgon? Jag ska åka till Tony och slå en cello. Just det. Ska du följa med? Vadå nu? Jag ska dra, du får följa med om du vill. Ja, fuck it, vi åker. Vi kan göra precis vad fan vi vill. Det vill du och jag, eller? Men vi sitter här och snackar så går det en jävla massa tid. Förlåt mig, pappa. Emilia är efterlyst. Du får inte lämna mig. Du får inte det. Jag kommer inte lämna dig. Vi ska göra det här ihop, du och jag.